samarbete mellan polis och socialtjänst och föräldrar självklart. Men Maria, får jag fråga dig, du är ju kristdemokrat. Kärlek, alltså en kärleksfull inställning till sin nästa. Stämmer det verkligen då att föra en politik där man går in och använder sig av polisiär våld, polisiärt våld, fängelsestraff för människor som vi ju vet att om de i riskzonen så är det för att de har psykiska problem, har självförtroendeproblem, inte mår bra. Och de som inte har det, som knarkar lite grann, alltså hobbyknarkar eller partyknarkar, det är inte heller riskgruppen och de behöver vi inte heller engagera oss i. Jag tror att det är precis som Sanna Bråding beskrev här i filmen. Att någon som griper in i ett skede när jag har börjat komma i närheten av droger som faktiskt kan förändra och förstöra hela mitt liv. Det kan bli den avgörande skillnaden. Att jag kan bryta med ett beteende som faktiskt skulle få ge mig ett liv som inte ja, är bra. Men hur kommer man åt den personen? Är det genom att slå den i huvudet med batongen? Eller är det genom att ge den en kram och säga att jag älskar dig, vi gillar dig som människa. Men du behöver Du ska lyssna på det här. När du börjar med heroin, då är du jävligt illa ute. Jag har ett förslag. Det är precis den här kärleksfulla kramen vidare till